God morgon. Oh, jag är trött. God morgon på er. Nu är det en ny dag. Detta är vår andra heldag. Klockan är 9, det är torsdag. Jag har slängt på mig träningskläder. Och ska gå till gymmet. Alltså det är verkligen precis rummet bredvid oss. Så att det är väldigt trevligt. Jag ska ta med mig en vatten också. Så jag tar med mig en. Och det är vår sista. Så vi måste dra och köpa med vatten sen innan vi solar. Grabbarna är på frukosten. Och jag ska ju då till gymmet. Kör ett litet pass. Jag ska springa lite. Och ja, jag får se vad jag gör. Jag vet typ inte vad de har där egentligen. Men jag tänker att det är... Det är bra att röra på sig lite nu. När man ändå bara ligger ner. Dag in dag ut. Ja, så god morgon. Och välkomna till en ny vlogg från Mallorca. Okej, så här har vi gymmet. Det är verkligen inte mycket för världen. Vi har lite maskiner här. Löpning, jag ska börja här. Undrar vilken som är bäst. Ja. Ja, här tog det slut. Lite vikter. Nej, så det får bli lite löpning. Det fanns inte mycket här att göra så att säga. Och sen här är det typ en spa-avdelning också. Det är inte pjåkigt. Alltså, jag har sprungit 2 kilometer nu. Alltså det är så fruktansvärt varmt här inne. För att när vi hade gått in här igår och kollat så var det jättekallt. Men sen mot eftermiddagen så var det någon som badade här. Och sen nu när jag kom in så hade de inte stängt dörren till där man går ner för att bada. Så att airconditionen har ju inte funkat då. För att det är för stor yta liksom. Och det är så varmt där inne liksom när man badar. Ja, det här var ju en upplevelse. Nu är jag tillbaka på rummet. Jag har slängt på mig en bikini. Grabbarna är och köper vatten och Red Bull. On my request. Och sen så nu har jag smärt in mig i ansiktet. Jag kan visa vilken jag använder. Det är den här från Hiccup. Alltså jag gillar den väldigt mycket. Jag tror att den funkar. Eller ja, den funkar bra. Och sen på läpparna så har jag lagt ett läppbalsam. Det är bara det här från Hawaiian Tropic. 30 SPF. Alltså jag har letat efter det här sedan jag kom fram. Jag har inte hittat det. Men sen så var det i min sån här strandväska. Jag fattar inte. I've been looking, okay? Jag har letat. Ja, nu så ska jag ta och smörja hela kroppen. Shots fired! Nu blåser det lite så jag vet inte hur bra ni hör mig. Men vi har kommit till rätta här i våra solstolar. Jag ska knäppa mig en Red Bull. Alltså det är skönt att det blåser idag alltså. För att det gör att man inte på riktigt dör. Alltså när det inte är någon luft alls. Alltså då kan man inte ligga ner alltså. Idag är det lite mindre, vad säger man, grader. Än vad det har varit. Jag har ju varit typ alltså närmare 40-35 typ. Så idag är det lite svalare idag. Fast det är ändå alltså, pissvarmt. Så. Imorgon ska det bli 37 grader. Så det blir intressant. Det är verkligen så här värmebölja här. På Mallorca. Vilket vi inte klagar på. Heller det. Men man är ju inte van med en sån typ av värme alltså. Klockan har blivit 1:30 och vi är på väg bort till kiosken för jag ska köpa mig en cider. Jag hoppas att ni hör mig för blåsten här. Men sen så ska vi också ta ett dopp. Alltså jag har inte badat än idag. Men det är för att det blåser så att man blir liksom inte så varm. Igår var det liksom så här att
man började gå bara hela tiden, för det gick liksom inte att ligga ner och sola liksom. Men vi ska ta och bada i havet nu snart, efter butiken. Klockan är nu 4:15 och vi har suttit på rummet, eller ja, jag har suttit här på rummet nu någon timme, för jag har suttit och redigerat första vloggen med ankomstdag och första heldagen. Jag är inte klar, för att jag håller på att försöka skicka över lite mobilklipp, för jag filmar en del på mobilen. Jag tycker att den kameran är väldigt bra. Men problemet är att airdroppen, för jag behöver airdroppa, den är inte det snabbaste alltså. Så att jag har redigerat klart hela första dagen, alltså när vi ankomsten. Och nu är jag på 2 och jag behöver nu mobilklippen. Men det är trögt. Men jag känner att jag har bockat av en del solning idag. Jag vill liksom inte sola för mycket så att jag bränner mig heller liksom. Ja, så att grabbarna är över hos Tim. Och jag vet inte vad de gör. Spela kort säkert. Och jag ska väl ta och duscha snart, tänker jag. Igår försökte jag också med WeTransfer, men jag fick inte heller funka. Och det är lite konstigt, för att WeTransfer, jag får nästan prova igen med WeTransfer. Det brukar ju vara liksom det bästa, det är det jag alltid har kört. Åh, vänta, vad finns det för mer? Det finns någon annan sån. Jag vill gärna få upp videon, för att det var ju några dagar sedan jag la upp. Sen har jag inte jättebråttom heller, eftersom att man ska ju njuta såklart också av semestern. Men jag vill ju gärna att ni ska få hänga med liksom på vad vi sysslar med. Jag har äntligen redigerat klart. Klockan är 5:06 är den. Det var jättemycket strul med då att lägga över klippen, så det var lite irriterande, så det drog ut på tiden. Men annars, alltså, vi är ju i fas. Alltså middagen öppnar ju vid 6. Så att det är ju lugnt så. Jag la lite bronzing drops i nyllet nu efter duschen. Ja, jätteskönt att ta en dusch. Men eftersom att jag var så fortfarande inne typ i redigeringsmindsetet, så var inte mina, jag tänkte inte klart. Så jag schamponerade ju mitt hår. Nej, jag inte började schamponera mitt hår. För jag skulle bara liksom duscha igenom håret med varmvatten för att få ut allt salt och... ja, bara fräscha till det liksom. Och ta balsam. Men jag råkade schamponera mitt hår. Jag vill inte säga, för jag schamponerade det igår. Jag vill liksom inte schamponera så mycket när man är ute i solen så mycket och hej och hå. Men nu så ska jag lägga i lite efterprodukter. Jag ska använda den här från Revlon. Den har ju värmeskydd och sånt i sig. Sen den här måste jag tipsa om. Den är jättebra när man är ute mycket i solen. Den är från Moroccan Oil. Det är deras Protect and Prevent Spray. Och den här hjälper mot UV och pollution. Jag tänker att jag ska ha lite lockigt hår idag, för att det gick ju inte jättebra att styla håret. För att jag försvann ju på 10 minuter igår. Jag håller även på att kolla på de här i badrumsskåpet med. Så det här är med Petra Thunvården. Jag kollade på Sanna Gudetti-avsnittet innan. Så ni ska kolla vidare. Sådär, nu har jag sminkat mig. Och sen så har jag mitt hår på torkning så att säga. Kolla vad lockigt det är alltså. Det är sjukt ändå att det här är mitt hår. Och så ska jag bestämma vad jag ska ha på mig. Är du redo för middag? Jag är redo. Du är redo. Jag är också redo. Men jag ska visa här, det är något bättre ljus här. Idag har jag på mig det här sättet med en kjol. Och en... topp till. Den har en jättefin rygg som ni ser. Och sen så har jag det här halsbandet. Ett stort hjärta. Så du måste hitta någonstans och ta en bild. Inte ens jag får matcha med Carl. Men ni matchar. Du vill aldrig matcha med mig. Det här fick bli min tallrik. Den var inte jätterolig idag.
Det var mycket så här, typ fisk och grejer. Det är inte min grej. Och så var det saker som man inte fattade vad det var. Men jag har kött, jag har pommes, jag har gurka. Här var någon, den heter American Salad. Så jag tänkte att det såg ut lite som coleslaw. Så det var därför jag tog den. Sen var det här någonting med gurka och typ ost i, tror jag. Jag vet inte, 17. Och sen har vi aioli. Så. Okej, nu ska jag prova den här American Salad. Se vad det är för något. Jag tog en tungfisksallad. Mm, lite söt typ. Den var lite märklig. Majonesen. Jag vet inte vad det är. Okej, nu måste jag prova den här med... Det var ost och gurka i typ. Att jag vågar. Det är lite must. Men det var lite närmare tzatziki. Och så jag känner inte osten. Men nice. Mm. Taste test. Nu var det ett tag sedan vi hördes. Klockan är 9:30. Alltså efter middagen så kom jag upp till rummet. Och jag håller på med den här himla videon som jag försöker lägga upp för er. Men jag har massa strul. Med både min hårddisk som jag har tagit med mig. Och alltså datorn och allting. Så att jag har suttit och pratat med min bror Daniel en timme här. För han är tekniskt kunnig. Men vi lyckades inte riktigt lösa det. Ja, jag har en lösning här som vi håller på att vänta på. Och se vad som händer. Det är 2 minuter kvar, så ska jag se om det lyckas att videon, att jag kan lägga upp den. Men vi ska i alla fall traska ut lite och gå lite, jag och Carl. Det var kanske inte riktigt den här kvällen jag tänkte mig, men ja, jag gör ju allt för alltså mitt jobb och att det ska funka liksom. Men det är bara lite tröttsamt, det var mycket tekniskt strul den här veckan, eller den här resan liksom. Men nu ska vi strax gå ut och gå lite. Vi borde nattbada någon dag. Fast det känns så läskigt när det är så mörkt i vattnet. Ja, då kommer hajarna. Ja, små bebishajarna. Hur stora? Så. Kommer det sådana då? Större. Nu dör vi här. Liksom. Ja, nu gör vi. Alltså igår när vi var ute så kändes det som att det var mycket varmare. Typ, alltså klibbigare. Fast jag vet det inte. Det var 10 grader varmare. Igår? Ja. Jo. Alltså under dagen. Men ja, jo, det är sant. Och imorgon kommer det bli skitvarmt igen. Nice. Vill du hoppa en sån? Ja. Ja. Carl, läs på den här tröjan. Ja, eller hur? Wey, det funkar! Jag ska gå ner till middagen. Wey! Wey! Nu har jag äntligen publicerat den här första vloggen. Alltså jag har kämpat från klockan 5 idag, hörni. 5. Allt för er skull. Och klockan är 11 nu. Så jag tänkte ta och sminka av mig. Och hoppa i säng. För nu har man kämpat. Nu har man kämpat. Var tacksamma nu, hörni. Nej, alltså teknikstyr. Alltså jag får psykos på det. Men jag hittade lite saker. Jag hittade en kjol när vi var iväg nu och så. Och jag lovar, jag måste visa er de plaggen jag har hittat. Men det får jag göra imorgon. För nu så ska jag sova. Så vi ses imorgon. God morgon på er. Nu är klockan 8:15 är den. Vad här är vi, jag fick sällskap idag till gymmet. Jag är lite trött alltså. Så jag börjar med att gå. För att komma igång lite. Och sen ska vi löpa lite och sen så tänker jag, det finns inte så mycket grejer här. Men det finns ju lite sådana där. Tjofräser. Så jag tänker att vi kör typ ett arm, överkropp, axlar och pass med dem. Den var kall. Tack, Alice. Drick inte Red Bull och träna samtidigt. Det är dåligt. Drick vatten. Men jag håller inte vatten. Se hur baconet smakar. Ja, det är gott. Jag tog den här blodkorven. Mm.
Gott. Jag är ju inte så mycket för frukost alltså. Annars. Men nu blir jag tvingad. Den smakar typ bra. Prosciutto. Bra skit. Någon ost? Smakar lite... typ köttfibraktigt. Men ännu inte. Det är fortfarande kol. Men det är... Lagt oss här till rätta på våra ställen. Eller vårat ställe menar jag. De veklingarna ligger i skuggan. Jag ligger här i solen. Ska kolla vad det ska vara för UV idag. Just nu är det 5,4 och klockan är 20:11. Det ska bli 10 UV idag. Så ni får se till verkligen att smörja in er igen efter. Sitter i skuggan. Ja men alltså ifall ni är i solen, ni får smörja in efter ni har badat. Det är viktigt. Reapplya liksom. Jag har till och med köpt på lite sol, den där buttern-grejen jag köpte som jag visade från Malibu. Nu när det inte är så stark UV, så att den kommer ju typ försvinna sen när jag badar typ. Så att jag tänker att jag börjar med den. Det blir bra, det blir jättebra. Och idag så ska det ju bli skitvarmt. Och det blåser inte mycket idag. Igår blåste det ju väldigt mycket när vi solade, så att det var ju väldigt skönt. Men idag är det inte mycket. Och det ska ju vara typ 35 grader idag. Typ som när vi kom hit första dagen. Jag ser riktigt snabb ut så här. Men det är bra för att då får jag bort solen ovanifrån så att jag kan läsa. Och så har jag solgrejerna på också så jag kan se någonting. Men jag ska visa er. Jag har ju min Kindle. Alltså jag är så nöjd med den för att det är en läsplatta. För att alltså, ni vet ju med hur en mobilskärm blir, alltså man ser ju ingenting när det är liksom sol och när man är ute i det ljusa liksom, men här alltså ni ser ju, jag ser ju liksom jätteklart vad som står för det här är typ nästan som ett, det ser ut som typ ett papper fast det är en skärm och nej alltså jättebra, och jag läser Shatter Me första boken. Jag har inte kommit jättelångt in, jag är bara 17% in. Det är lite kul också om man kan se så här, vilka sidor man är på och hur många procent av boken man har läst. Och sen kan man också se typ ungefär hur lång tid det tar för en att läsa ett kapitel typ. Så då vet man så här, hur lång tid man har kvar. Bah, men då kör jag ett till kapitel innan vi ska gå typ sådär. Men so far, jag börjar, alltså så här, det tar ju lite tid att komma in i en bok liksom. Men nu känner jag att jag börjar komma in i det lite. Och det handlar om en tjej som är inlåst och har varit inlåst i ett år. I liksom typ en bunker nästan. Och så verkar det som att hon har några så här speciella krafter typ. För att hon vill inte att någon ska röra henne typ. Så då är det väl uppenbart att någonting händer. Typ som Frozen. Och sen så typ att hela världen har ju typ gått under ish. Runt om. Eller utanför liksom. Det är typ basically det jag vet. Ska vi se vad klockan har blivit. 16:26. Jag har precis kommit upp till rummet. Skönt att komma in i lite svalhet här. Jag ska tända upp också. Killarna de övergav mig. Ja, strax av i två typ. Det är lite jobbigt för dem att vara ute i värmen vet ni. Och sola. Men nu känner jag att jag är lite så. Ja, lite sleten av värmen och solen. Så jag ska ta och dricka upp det här vattnet. Och så ska jag ta och duscha av kroppen. Och lite så, ta lite lugnt, chilla här uppe. Vad jag lyssnar på just nu är Framgångspodden. Det är avsnittet med, jag tror detta är typ tredje gången hon är med eller någonting. Jag har att hon har varit med ganska många gånger. Det är avsnitt 694. Nu när man får liksom höra lite efter allting som har hänt, det har ju varit mycket där. Och typ hon tagit sig upp och sånt där. Det var väldigt intressant. Jag har 25 minuter kvar.
igår lyssnade jag på avsnittet med Alexander Nilsson. Det var också väldigt intressant att få höra lite från ja, när hon var tonåring i liksom bloggvärlden och allting. Och så är det mycket, det är ju så med influencers, alltså så här, det är mycket som sker bakom som en tittare eller en läsare inte vet om. Liksom. Som typ med Alexandra, att det var väldigt mycket med dem hon jobbade med, det var inte bra förhållanden och så med kontrakt och grejer. Och sånt. Och det är väldigt intressant att få höra idag. Liksom. Hur det var. Och det är också det att det är ju såklart väldigt lätt. Nej, så att jag ska fortsätta lyssna på det här nu. Alltså. Nu har jag sminkat mig. Så här. Satt upp håret. Och sen så har jag klätt på mig och vi ska strax gå och hitta ett ställe att äta middag. För vi tänker faktiskt att vi ska ta och äta på någon restaurang här. Vi har ju liksom så här frukost och middag som ingår. Men vi vill ju gärna liksom gå och äta på något annat ställe också. För att se lite, ja, det är kul liksom att kolla vad det finns för ställen runt om liksom. Så det ska vi göra idag. Och jag pratade om att jag ska ju visa vad jag hittat på marknaden. Så det ska jag göra. För jag har på mig bland annat en klänning idag som jag hittade. Så jag kan börja med att visa den. Och det är, nu ska vi se. Den här klänningen. Alltså titta vad fin. Jag ville ha en sån här typ av klänning. Så det var kul att jag hittade en sån. Just så här vit. Så här ser den ut bak. Alltså så fin. Och så har den lite så här tassels. Här har vi en klänning som jag hittade. Som ser ut så här. Det är typ den här, alltså lite mossgrön, nej inte mossgrön, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså det är typ en grönaktig färg. Så lite liknande den jag har på mig. Och sen så är det här typ, alltså vad heter det, virkade. Skillnaden bak är att det är ett knyte, så är det öppen rygg så, superfin. Och sen går den så här då helt enkelt. Alltså, kolla, så fin. Den här kjolen som ser ut så här. Den har ett inbyggt bälte. Och den är så här lång svart. Jag har typ en alltså, väldigt lik sån här kjol. Fast det har så här över hela och i vit. Men jag vill ha en svart. Så jag hittade den. Så fin. Nu har vi ätit på restaurangen. Det var faktiskt väldigt gott. Vad tyckte du? Ja, det var gott. Det var mycket mat. Fan vad pin det var gott, gott. Man blev mätt. Så vi är nöjda. Alla kollar på oss Lisa. Nej, men det gör ingenting. Ja. Look at me. Alltså också under middagen. Så, för jag swishade Carl, för jag handlade igår av Carls pengar. Och då när han fick swishen så stod det Lisa Centio. Alltså hur sjukt. Så att då gick jag in på Skatteverket och då har de ju alltså bytt mitt efternamn. Så I'm a Centio for real now. Alltså hur sjukt. Se om jag kommer hem till Sverige nu då. Där det inte stämmer jämfört med mitt pass. Men jag klagar inte. Oj, nu är någon ledsen här. Nu är det stensakt på så här. Om vi ska gå tillbaka. För att jag måste ha på mitt på underbyxor. För jag var skav, eller inte. Nej. Vad betyder det? Ska vi gå in till stan? Okej, vi går till stan. Jag vet inte varför jag blev besviken. Då skyller vi på Tim nu då om jag får skav. Jag vet inte alls. Jo, det gör vi. Det var fin. När jag var på sypen så köpte jag en keps. Ni har sett den i vloggen. Känner ni igen det här eller? Alltså det är exakt samma. Fast det står Mallorca. Alltså jag måste ju köpa en, fast den finns typ i blå, den finns i rosa, den finns i beige. Nej, inte just den beige. Nej, den fanns inte i beige. Vilken färg tycker du? Jag har ju redan den här, så det känns ju tråkigt. Köp den. Men beige, det är ju, eller brunt. Eller blå. Vad kommer du bära hemma? K-
Kanske mer den bruna. Ja, mer brunt än blått. Ja. Jag måste ju ha en sån. Kolla här då. Louis Vuitton kungen. Nej, jag ska ha en sån här cool. Kör vi då. Skål. Den bränner lite i eftersmaken alltså. Fan, jag trodde den skulle vara sur eller någonting. Den var ju... Vad äcklig. Vi har kommit tillbaka till hotellrummet för ett tag sedan. Klockan är 10:45 nu. Vi kom för typ 45 minuter sen kanske. Och jag har tagit bort mitt smink. Och jag tänkte starta min dator. Lägga över klipp. Men jag ska ta och avsluta den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med i denna vloggen. Så hörs vi helt enkelt i nästa. Hej då!